Vi ska börja med att knyta ihop och summera lite grann av det som har hänt här under förmiddagen. Egentligen med utgångspunkt i de frågor som har kommit fram. Några frågor är besvarade direkt på Twitter och några frågor ligger kvar. Vi ska kika lite grann på det. Vi ska också göra så att vi om en liten stund här ska få lyssna på Alingsås som ska berätta om sitt projekt. Jag kommer berätta lite mer om det när vi har tittat på frågorna. Vi ska också prata lite grann om beställarkompetens och Johanna kommer prata med oss om Lika. Vi kommer få reda på mer om det sen också. Vi kommer ha en liten panel här också under eftermiddagen. Så att vi hoppas på en intressant och lärorik eftermiddag. Fullspäckat program. Staffan, ska vi ta en liten mick här kanske? Jag vet inte om du vill säga några ord. Vad har vi för... Ja, tack. En fyra har vi här. Ja, då ska vi se. Jo, det har kommit in några frågor. Det har kommit in mer i det här flödet också. Men det som jag såg som lite mer frågor har kommit här då. Och det finns väl olika som kan besvara de här frågorna. Jag ser att Peter har gjort sig redo. Jag tror att några frågor är adresserade till dig. Peter, ska du börja? Ska vi ta... Ja, det här är en jättetuff fråga. Hur gör man bäst som förälder för att driva på digitaliseringen om man inte ens har datorer i klassrummet i skolan? Det är naturligtvis en alldeles adekvat fråga och väldigt svår att besvara i generella termer. Men... Det var faktiskt så för typ 10 år sedan och sånt där, så i Storbritannien bedrev man en jättelik annonskampanj där man riktade sig till föräldrarna för att de skulle driva på skolorna. Det har vi inga planer på att göra. Men däremot så går det ju utmärkt som förälder att använda sig till exempel av styrdokumenten. Man kan ju läsa själv vad står det att man ska göra i skolan. Och då kan man ju vända sig till sin skola och fråga, vad gör ni för att våra barn ska få den här digitala kompetensen? Så det är väl liksom den vägen man får gå. Man får utnyttja dem. Ja, när, om strategierna beslutas av regeringen så får man väl titta på dem och så säga att ja, men det är ju det här, dit vi ska. Och mina barn ska faktiskt få gå i en likvärdig skola. Så. Jag antar att det är ett ämne för en helt egen konferens att prata om den här frågan. Nu ska vi se. Skolverket har bett regeringen att se över lärarutbildningen angående digital kompetens. Hur är det med rektorsutbildningen? Det visade sig vara möjligen lite lättare sagt än gjort att i ett väldigt kort perspektiv ändra på rektorsutbildningen. Och då pratar jag om den här obligatoriska rektorsutbildningen. Därför att den upphandlas och avtalen gäller för 6 år i stöten. Så där är ambitionen från vår sida, vilket tydligast framgår av den andra strategin gällande gymnasieskolan som vi lade fram, att vår avsikt är att i dialog med lärosätena försöka utveckla den rektorsutbildningen så att den också får med det här. Sen berättade jag ju att vi planerar särskilda insatser för att rektorer alldeles oberoende av själva rektorsutbildningen ska kunna skaffa sig kompetens. Okej. Pia undrar, om man nu ändrar kursplanerna centrala innehållet, varför ändrar man då inte kunskapskraven? Hur ska det tolkas? Det beror på konstruktionen av kunskapskraven. För den som läser en kursplan så framgår det ju att kunskapskraven är uttryckta på samma sätt, så att säga, alldeles oberoende av, och är inte så att säga direkt relaterade i allmänhet till ett specifikt centralt innehåll, utan det är förmågor som beskrivs där. Och då funkar inte det liksom i den modellen, kan man säga. Okej, så det finns en tanke med det hela. Absolut. Ja, tack. Det var nog frågorna till Peter. Sen kan vi nog ta en fråga till Marie direkt här. Det står, tillåter man djuplänkning eller fortfarande är man hänvisad till tjänstens startsida, frågar Rickard. Och det är väl kanske från fall till fall, men du har någon erfarenhet av det? Ja, där skulle jag vilja säga att det har ju lite grann säkert att göra med hur man har byggt upp grundstrukturen. I Helsingborg så har vi gjort så att vi har byggt in det i en skolportal. En leverantör som har hjälpt oss att göra det, och det är helt enkelt bara en single sign-on-lösning. Och det är alltså Skolfederationen som ligger bakom, där alla system är federerade.
Och det innebär att om jag vill nå de olika systemen och hoppa emellan så får jag liksom öppna, starta igång dem först. Och då hamnar det ju flikar som jag kan gå emellan. Men jag som lärare kan jobba med mer djuplänkning om jag tolkar det här begreppet djuplänkning rätt. Till exempel så kan jag ju som lärare ifrån ett av systemen lägga länkar som går direkt in i de digitala läromedlen till exempel. Och till Nationalencyklopedin så att jag kan göra en bas, en plats för eleverna att utgå ifrån. Då behöver de inte använda sig av flikarna och hålla på och hoppa den vägen. Utan då finns det en planerad yta och plats där jag kan jobba. Så att egentligen skulle jag vilja säga, som jag upplever det så fungerar det idag. Men jag kan ju däremot inte skicka länken iväg någonstans för då pekar det ju till startsidan på systemet. Så att det beror lite på hur man tänker. Men upplevelsen för eleverna och föräldrarna är ju att man kommer rakt in till en specifik plats i de olika systemen. Okej, tack. Sen är det en knippe fråga om skolfederation och jag tror inte vi hinner med alla. Robert kommer ha en liten presentation senare och jag tror inte du hinner täcka in alla här. Men jag får också tips om att det finns ju faktiskt en kurs, skolfederation, man kan gå på en hel dag och fördjupa sig i de här olika frågorna om pubertal och annat. Så att, men Robert, du tar väl vad du hinner eller vill du svara på en gång? Det kanske går att riva dem lite fort. Personuppgiftsbiträdesavtal. Ja, men det behöver man ju teckna om man ska lämna ut personuppgifter till en tjänst. Då måste de avtalen tecknas med tjänsten, helt enkelt. Kort svar på den frågan. Det är inte med skolfederation utan mellan skolhuvudmannen och tjänsteleverantören alltså? Ja, skolfederation hanterar ju inga uppgifter, användaruppgifter överhuvudtaget. Utan det är ju som skolhuvudman så skickar man med uppgifter i inloggningen beroende på vad tjänsten behöver för uppgifter. Och är det då kritiska uppgifter, då måste man teckna det här avtalet, skolfederation eller inte, helt enkelt. Ja, kostnad står på webben och jag tror inte kostnaden är, så att säga, till skolfederationsoperatören utan kostnaden är allt runt omkring, allt arbete att få den här skolplattformen på plats och alla läromedel och sådant. Så att det är nog inte kostnaden till federationen som är avskräckande. Var det någon mer, Robert, du ville kommentera? Ja, man kan ju kommentera det här med vilket stöd får man som ny medlem och skapa kataloger med användare och rätt attribut. Går man med som medlem så stöttar vi så mycket vi kan med kompetens, frågor, vägledning och så vidare. Men vi gör ju inga konsultarbeten utan då får man vända sig helt enkelt till de konsulter som kan där. Vi har ju några publicerade på vår webbplats och det är helt enkelt den som kan göra sådana här jobb och kan anmäla det till oss och publicerar vi det här. Så att det är inte så att vi har någon kvalitetsgranskning eller liknande. Men det får man ta hjälp. Men vi hjälper till med kompetens och vi har ofta möten och sitter och diskuterar och kanske hjälper IT-avdelningen att prata ihop sig med verksamheten. Mm. Så det är den vägledningen man kan få av oss. Okej, men... Ja, jag tycker att den här metakatalogen kan få svara på också, om det är okej. Yes. Ja, det är bra. Nej, vanligtvis har man ju uppgifterna spridda i många olika kataloger, det är ju så det ser ut. En vanlig lösning är att man skapar en metakatalog som hämtar upp de nödvändiga attributen, samlar dem i en katalog, översätter dem kanske till rätt format, för de här användaruppgifterna kan ju vara lagrade i andra format i katalogerna där de finns. Så måste man inte göra. Den tekniska lösningen man kan sätta upp kan ju också fungera så att den hämtar de här attributen från flera olika kataloger och översätter dem när man hämtar dem. Så att, ja, det finns olika sätt att lösa det, men man måste inte ha alla användarkonton i en katalog. Okej, då så. Då nöjer vi oss med här. Jag nollställer så får ni ställa nya frågor. Tack.